idiot. Hunden ska sluta pinka på våra plattor. Lyssna inte på den elaka gubben, prins. Det ser mer ut som en vinterkänga med ögon. Vi har fått så kallt inomhus. Kan inte du titta på det? Ta en filt till. Nej, hallå! Nej! Det finns ingen som kan någonting längre. Tänker nämligen försvinna härifrån, ja. För alltid. Det är inte så lätt att ta livet av sig som man tror. Jag har flyttat in ett par nya grannar där mitt emot. Vi tänkte kanske bara att du är lite hungrig. Nej, jag är inte hungrig. Det är ingen ordning när du inte är hemma. Skulle det inte kännas skönt att gå vidare? Jag sa att du skulle sluta prata. Ingen klarar sig själv. Inte ens du. Saknar dig. Vill du gifta dig med mig? Ja! Ja, det vill jag! Jag vill att du ska veta hur allting hänger ihop. Precis allting. Antingen dör vi. Eller så lever vi.